Mina vänner, detta kan vara bland det roligaste som jag någonsin har hört. Om vi bortser från att det faktiskt är våra skattepengar som går till det, såklart. Men SVT ska alltså nyansera krimgenren nu tydligen. Och då behövs, och jag citerar, skådespelare med ursprung från Afrika och Mellanöstern, slutcitat. Äntligen ska de få lite jobb, tänker ni nu kanske. Det var väl fasiken på tiden. Men ja, tydligen så handlar denna serie om en man från Somalia med utvisningsbeslut som visar sig vara ett polisiärt utredningsgeni. Ett polisiärt utredningsgeni från Somalia alltså. Löser han sina egna brott? Kanske. Är det inte lite konstigt här att den enda som lyckas få ett riktigt utvisningsbeslut i vårt land visar sig vara ett geni? Lite kanske. Men Sverige är ju kända för att dela ut uppehållstillstånd i flingpaketen. Men alltså, jag känner bara hur gärna jag hade velat vara en fluga på väggen när idén till denna serien bestämdes. Jag tänkte att det såg ut lite så här. Resten, Bengan, så här, jag tänker så här. Våra tv-program är väldigt vita, vilket är lite skumt med tanke på att vi hyllar mångkulturen i princip varje reportage vi gör. Vi måste tänka nytt, vi måste tänka fräscht. Har du några idéer? Ja, det har du rätt i. Alltså, det är nog lika bra att vi tänker till innan vi behöver rasiststämpla oss själva. Så vad är egentligen intressant för våra tittare? Kriminaldrama. Vi har ju brottslighet, vi har kriminalitet, vi har mångkultur. De går ju hand i hand. Vi kan ju inte sno Efterlyst konceptet. Jag vet. Vi tänker lite omvänt. Vi hittar en person från Afrika och gör den till huvuddetektiven. Lite Sherlock Holmes vibes. Ja men perfekt, Bengan. Jag vet inte, vi måste bygga någon form av karaktär också. Den här personen, alltså alla hjältar har ju en svaghet. Den här personen kanske kan ha ett utvisningsbeslut mot sig. Jag vet att det låter overkligt, men det kan han ha. Det blir skitbra, han har hela Migrationsverket efter sig. Ja, kolla nu. Han är ett utredningsgeni, ett polisiärt utredningsgeni. Precis som Sherlock Holmes, fast från Afrika. Perfekt för Sverige. Nu har vi det alltså. Ett utredningsgeni. Ett polisiärt utredningsgeni. Med utvisningsbeslut. I tv kan allting hända, Bengan. Nu kör vi. Och det bästa av allt. SVT får vara med och lösa arbetslösheten bland migranter. Vi kommer få medaljer. Vi kommer bli hjältar.